Ja, jag är ju inte bara tomte utan även far. I början så visste jag inte riktigt hur jag skulle bära mig åt för att göra de små flickorna lyckliga. Tro mig, jag prövade allt. De fick sitta i mitt knä, jag sa ho ho, de fick röka tomteblås, önska sig leksaker, ja allt. Men ingenting hjälpte. Men så en dag så prövade vi spanking på stjärten. Och vilken skillnad! Flickorna formligen tjöt och skrek av lycka och ville bara ha mer och mer. Och sen den dagen använde jag bara ridpiska eller livrem. Piskas, om flickan själv får välja.